Komm her! Fucking Big Music, Fangong hier doch Angst, Brand! What's up? Are we på rehab eller? Välkommen! Welcome to heaven! You're going to survive, you're not gonna die! Ja, sån här skit kan vi inte lyssna på. Alltså, vad blir det då? Här, den är bra. Yes, sir. Nu kör vi här. Jävlar, vad högt det är. Åh, du vaknade på helvete. Wake up time. Jag gjorde fan rätt alltså. Så jävla sjukt. Det, alltså det är skillnad med vad, hur man går in på gymmet och börjar kolla runt. Hur, alltså så här, hur den andra bara går in och bara, ah, men nu ska jag göra det här och sen så blir det det här. Alltså det är inte samma sak, det går inte att jämföra. Nej. Alltså det är som, det ska vara som ett jävla krig ju liksom så här. Jag kommer in hit, jag är redan där i kroppen. Jag hade redan kunnat hoppa på mitt första fucking sätt. Det är inte att jag inte gör det är för att jag vet, då kommer jag skada mig själv. Ja, exakt. Det är det. Vi, man tänker ju långsiktigt där, men alltså man är ett meathead men samtidigt inte liksom. Man har tagit det lite analytical mode liksom. Man får ju stoppa sig själv från att bete sig som ett meathead. Ja, men exakt. Men det är nästan jobbigt ju. Alltså. Jag hatar att värma upp om man är hungrig efter sätt, men du måste låta tiden gå och måste vila, men alltså så här, det är that's it liksom. Men det är det som är skillnad mellan gubbe och gubbe, alltså. Det är som jag skillnad. Och det är så du växer på riktigt och inte går där halvskadad när du är typ 21 liksom. Jag är taggad på det här då. Jävla kul ass. Fucking destroy. Då var vi vid buffébordet här. Ja, det är viktigt. Nej, men i alla fall intra är det. Är det vatten eller vad är det? Intra. Nej, det är vatten. Det här är till post. Intran ligger i väskan. Den ska snart upp. Snart. Nej, så att vi dricker och super lite nu innan när vi kör topset här. Så nu är det destroy. Nice. Så, yeah. Fucking kör man, kom igen! Ditt fucking sätt, kom igen! Ja bra, kom igen! Kom igen! Kom igen, det är bra! Ditt fucking sätt, kom igen! Fucking miss, kom igen! Ja. Kör vi, kommer nu! Ja! Kommer nu, mata på för fan! Ja! Två, snyggt! Trean! Ja! Hämta! Fyran, hela vägen! Läckligt, kommer nu! Fem! Tre! Kommer nu! Sex! Ja! Ja, ja! Två till, kommer nu! Hela vägen! Ja! Tryck! Upp! Ja! Sakta nu ner. En till. Ja!
Fuck. Wakey, wakey. Woo. Woo. Sen upp, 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 upp. Som alltid starkast i alla övningar. Nej. Mellan de två som tränar. För det blir ju inget, alltså såhär. Då blir det mer som den personen. Bara, alltså såhär. Inte se upp till det, men de bara står där och liksom tycker att det är kul att du är så stark. Men det är inte det som det ska vara. Man ska jaga varandra. Du ska vara starkare på saker, jag ska vara starkare på saker. Men det är... Wise words. Ska vi nu... Wakey, wakey. Vi kommer nu. Lightweight. Ja. Snyggt. Kommer nu, Amman. Easy. Kommer nu. Ja. Snyggt. Fortsätt. Ja. Ja. Mer. Kommer nu. Easy weight. Upp. Ja, en till, en till. Kom ut, hela vägen, hela vägen. Ja, en till, en till, en till. Kom nu. Kan det ge upp nu, fan. Kom hela vägen hit. Ja. Visa. Upp. Fuck. Jag var där. Jävla. Det är fan svårare att komma ut ur den här maskinen än det att köra, fan. Ja. Jag vet inte, men det finns två. Så jag bara vet, det var lite längre. Ja, men det är små marginaler där. Allt är inne, kom igen! Ditt sätt! Ja! Easy boy, kom igen! Kom igen! Upp! Upp! Ja! Fucking sätt, kom igen! Mer! Bra sätt. Alltså det är sista svårt att tracka. Ja. Alltså det går ju inte att tracka för att så här, då måste du ha samma person som lägger samma force varje gång de hjälper dig. Ja. Annars kommer det inte gå och tracka det. Men det var samma sak som jag sa till Patrik häromdagen. Han kom och hjälpte mig lite. Och han sa att vi kan planera in att du alltid kommer här. Men det är så jävla svårt att ha det varje gång. Det och man blir beroende. Jag vill inte vara beroende av en enda jävla människa. Det driver upp fatigue i onödan. Ja. För att så här, alltså. Du ska ju fortfarande köra totalt 14 arbetssätt. Ja, exakt. Så du köra force reps på varje jävla sätt i hela passet, då är du fucked alltså. Ja, och inte nog med det alltså. Du kommer långt utan alltså, så vad fan. Nej. Nu kör vi. Jag har inte kört smitt på kanske ett år. Men det spänner roll, så nu ska jag in i den här fucking skiten. Ja, fan, ja. Och göra den här vikten till min fucking bitch. Ja, det är fucking på. Kommer nu, lightweight.
Snyggt! Ja! Hela vägen, kom nu! Ja, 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 en till, kom nu! Ja! Ja, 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 kämpa, kämpa! Där var den död! Yeah. It's fucking good. Får jag en till ändå? Ja. Alltså visst att jag precis såhär, du tänkte, ja men de flesta är bara, ja men det är klar. Nej, du är fan aldrig klar. Alltså, jag visste att jag var klar, jag visste att den sista inte skulle upp. Men jag fick ju ett halvträpp i alla fall. Exakt, och det är det vi går efter. Det kommer inte skrivas upp, men det är skitsamma. Och nästa gång, då är det inte en halvrep, då är det en helrep. Tips här, då har du ett jävligt stort val i ditt liv. Vill du bli smal, eller vill du bli bred? You decide. You decide. Och jag vill bli bred så jag klarar inte att köra brett, eller hur? Vad fan är det typ där? Det ser ut som fucking basketboll. Det fanns större än hans huvud. Du måste pumpa upp hillan innan. Nej, jag har slitit av den direkt nästan. Det är som en jävla shower. Shower. Ska köra samma vikt? Det är upp till det alltså. Vi kör 100. Hur många var det? Det är ingen aning, jag tror. Men det var jävligt bra alltså. Men det hjälpte mycket för nu använde jag bara ena. Men jag kände att du kunde börja pressa så. Det är Big Bump. Big Bump. Jag vet precis att de täcker liksom så. Fucking, kom igen!
Fuck me! Let's go. Två till! Fan. Det är också det. Jag började känna i trapsen efter det här. Jag har sett ett repen innan. Det var roligast jag vet att då kommer jag över så att jag vill använda mer än bara utsida. Och som ni undrar varför jag kör lite som jag gör. Lutar mig framåt. Först och främst var det Isak Elmgren som sa det. Så shoutout till han, men skitsamma. I alla fall. Vi isolerar mig bara utsida axlar. Det är ingen superstark muskel egentligen, så här jobbar vi bara med den och inget annat. I alla fall det är målet. Därför läktar jag vikt. Boom! Det handlar om att för den muskeln man vill. Jag ska välja, jag har så mycket pump i axlarna just nu. Det är fan jobbigt att hålla den här alltså. Ja, jag märker exakt. Jag kan ta den åt det då. Så... Uff. Exakt så. Ja. Easy, kom nu. Bra kontaktion. Tränar du här? Ja. Sakta med nu, snyggt. Mata på. Ja, snyggt. Ja. Ja. Ja, jag kommer nu. Mata på. Easy weight. Snyggt. En sista. Ja, oh, fuck. Exakt, och det är därför det där fattar du vad som är grejen med att man kör långa läget liksom. Så jag kommer in. Allt är inget, kom igen! Kom igen. Varje fucking rep räknas, Martin, kom igen. Så ja. Fortsätt. Bra till. Bra ett till. Även om det är det sista du fucking gör, kom igen. Vet du. Bra kämpa. Yes sir. Right. That's it. Så ja.
Sju! Ja! Bra! Hela! Fuck! Kom igen, Mata. Bra. Puff. Det är bra. Kom igen. Ditt fucking sätt, kom här! Ner! Ner! Såja, kom här! Kom här! Oh, yeah, det här visste man att det var över. Och det är lätt att man vill fortsätta där, men som ni märkte så kommer jag lite mer över med axlarna. Vi vill fortfarande jobba med triceps. Så sätt över det. Spricka alltså. Ja, men det är det. Just det känns som att man ska ju skinna liksom. Jag kommer känna det på back-off. Fuck yeah. Så man typ ungefär här. Jag vet om det handlar om att jag bara tydlar att jag ser ut på video. Ja, men det kan ju vara sån så. Fan vad jag har börjat tappa dem här. Ja. Det är fan jag har börjat alltså. Ja, men det är... Ja, just det blir det. Jag kan inte posera, det är min sämsta pose, jag fattar inte. Back double, eller back? Lat. Jag brukar typ göra så här. Och sen, när jag väl är här, ja. Då bara hittar jag ett ställe och sen bara... Blåser ut och sen bara blåser. Och sen stannar jag här, för fortsätter jag så får jag ingen definition i ryggen. Och sen lutar jag lite bakåt och ibland blåser ut. Och sen trycker jag upp midjan också. Om du testar typ såhär, okej, testa en gång till, för det känns som du kommer här upp med axlarna. Om du testar och liksom får ner axlarna, eller liksom ännu mer ner, liksom såhär. Och sen bara bak, som du ska göra ord, och sen hitta något ställe, ganska högt upp. Och sen röstar du upp, samtidigt som du drar, och sedan försöker du liksom stänga brösten. Ja.
vet man. Så går handen. Ja. Kör. Äh, vet så. Alltså, är den på eller? Ja. Alltså märkte ni, kolla. Vi har fucking bytt musik 5 gånger idag här. Alltså jag blir så fucking irriterad. De har på typ dansband. What the fuck liksom? Nej. Fortsätt då. Jo men passet gick fan dumt alltså. Det är ju mitt pushpass så att jag är lite mer bekant än, men vad fan. Men det gick ju ändå bra för mig med, så jag fick känna av lite vikterna under passet. Men jag tycker ändå att vi löste det. Jag måste ner och fylla på vatten i... Eller jag har det växta vatten. Ja. Ja, men bra, då kan jag fylla på med shaker. Jag har ju fått i full och har lite täckning liksom. Vattenmässigt. Lite isolate. Ja, där då. Okej, lika när vi gör lite no-brain. Bara öppna upp den här. Emiten hade ju öppnat det lilla valet. Ja, det är lite så faktiskt. Nej, men jag är fett nöjd alltså. Det är jävligt kul att träna med någon som är lika driven, om inte mer driven än själv liksom. Men det var som vi sa innan så här, jag vet inte om vi fick med det på filmen, jag tror att vi fick det. Ja. Det är ju skillnad mellan hur liksom vissa folk beter sig när de går in på gymmet. Det ligger ju för fan en till skillnad. Jag låg med graden. Ja just det, det var här orkesten, det var Jimmy för mig. Ja. Det är ju skillnad liksom på hur folk går in på gymmet. Alltså så här, det här passet, alla våra pass ser ut sådär. Det är inte för att vi filmar eller för att vi är med varandra. Ja, nej. Utan varje pass är ju så här. Och det är ju så man växer. Man kommer ju inte så jävla mycket längre genom att komma hit och lalla. Alltså, de som säger så här, så länge du tar det till gymmet. Nej, det är fan så länge du tar det till gymmet. För då tar du bara, då är det bara här att ta närvaro. Exakt så som det var när man var i skolan typ såhär. Du gick in på historielektionen och satt sig längst bak. Ja, vi hade kunnat gått och vända genom dörren och fått mer gjort ändå. Så att liksom så här. Det är hur du vill ha det liksom. Vill du stay small, ja men då ses vi aldrig. Eller vill du komma hit och göra nytta, ja men då ses vi i smitten där med lite skrik och lite fula ord. Men om man inte har de här fula orden så kommer man inte driva fram demonerna inom en. Och det är de vi behöver få ut liksom. Tänk dig som att du ska, ja du har någon skit som du bara, den ska fucking ut. Det är det du ska liksom tänka i varje sätt och du ska skrika som att det vore det sista du gjorde. Man brukar snacka om att man ska träna som man har en pistol mot huvudet. Ja, det ska man ju göra med alla beslut i livet liksom, att fan gör jag inte det här, då är det kört liksom. Alltså det handlar inte bara om träning, det handlar egentligen om allt i livet. Om du inte gör det avning, vad fan gör du det för? Då slösar du bara tid. För den som du kommer liksom möta om 5 år kommer ju ha gjort det här avning. Då kommer det synas på dem. Nej, för fan. Och så är det med mig liksom. Det spelar egentligen ingen roll hur stor du är alltså. Grejen är att du kan vara liksom, du har tränat i 3 månader, har du liksom en attityd som matchar exempelvis våra, då blir det handshake direkt liksom, och då ler jag. Sen finns det ju liksom så här, det kan finnas folk som är bra mycket större än oss, det är mer så här hur man går in i gymmet som jag tycker, liksom hur äkta träningen är för en liksom, hur mycket man bryr sig om den, som spelar roll, inte liksom hur stor man är. Nej. Det är ju bara en bonus kanske för vissa liksom, ja, man vill ju bli stor, det är ju, men alla har ju kommit lika långt för fan. Alltså ni säger, nu tränar vi tillsammans. Och jag är ju inte lika stor som Martin. Men det har ju ingenting med det, det handlar om att vi matchar ändå varandras intensitet. Jag skiter i hur mycket vikt han lägger på, han skiter i hur mycket vikt jag lägger på. Ja, ja. Det handlar bara om hur långt vi tar alltså varje sätt, och det handlar om att man måste vara på samma plan, eller samma våglängd när det gäller det. Ja, ja. Alltså det, exakt som ni sa med vikten. Var det någon gång vi snackade om att ja men nu ska jag köra tyngre än dig, nej nu ska du köra lättare än mig. Nej, så skiter vi i. Alltså, vi bryr oss hur det ser ut när du väl kör. Sen kunde det vara 10 kilo som 100 kilo. Alltid kul att vara starkare såklart, det fattar man ju. Men det spelar ingen roll när vi bygger muskler. Liksom. Det handlar om hur vi utför rörelsen. Liksom. Och så vidare och så vidare. Nej, så... Det är skillnad på att träna och träna. Liksom. Ja. Har du något mer du tänkte? Nej. Men det är så här. Alltså vi snackade om det här innan nu. Ja. Folk som kommer fram till oss på gymmet här och frågar oss liksom hur det går eller hur liksom. De så här, de frågar hur gamla vi är, så brukar jag säga att jag är 20, han är ju 22. Och så här, då blir de liksom lite alltså chockade för att de är i samma ålder som oss. Så frågar de hur. Men kompis, det är jättesimpelt. Nu är det vår och sommar kommer snart.
När det är varmt, då kommer du vakna på morgonen. Din grabb kommer att ha skrivit till dig och frågat ifall ni ska till stranden. Du kommer att gå upp, ta en fucking ett äpple eller en fucking proteinbar. Och sen gå och sätta dig på stranden i 4 timmar med honom. Sen kommer ni komma på, just det fan, vi har inte tränat idag. Så kommer ni komma hit, käka en till proteinbar, träna i 45 minuter, sen ska ni gå och åka och köra paddel. Och efter paddeln kommer ni käka donken. Paddeln är mer ansträngande än vad ett gympass var. Och på hela dagen har ni ätit typ 1200 kalorier. Hur tror ni att det, alltså hur tror ni att muskler ska mista det? Ja, alltså det är helt sjukt alltså. Alltså ni har ju svart på vitt varför liksom, så sluta klaga. Och sen får man också komma ihåg att vi har kört några år, det är inte så att vi bara började igår kväll och sen är vi hit idag liksom. Det kräver, och det är det största misstaget folk gör, de glömmer att tänka hur lång tid man har gjort det. Det är så här. Du måste vara konsekvent med ett visst beteende över viss tid för att på så sätt utvecklas. Det är liksom, fråga vem som är bra på något i världen, de har gjort det länge. Och då säger jag återigen inte att vi på något sätt är världsbäst, men det handlar om liksom hur man har kommit från punkt A till punkt idag. Det är det vi menar. Alltså egentligen, vi ska vara realistiska. Hade folk tagit det här seriöst, alltså bara lite mer, då hade inte vi varit så jävla mycket mer än här. För bara så helt ärligt, för vi är inte på en position där vi är så jävla bra. Utan det handlar bara om att majoriteten av folk som vill faktiskt ha det här seriöst inte gör det. Och då blir det så att vi sticker ut ur mängden. Men det är som sagt, det är inte för att vi är så jävla bra. Nej, vi har bara gjort ett rätt val enligt mig. Nej. Ja, nej för fan. Nej, jag är så jävla nöjd för idag alltså. Nu när man sitter här med flingorna, då kan man äta med gott samvete. Kan du inte göra med gott samvete, då är du bara ner och fortsätter liksom. Och har man kommit dit där, då har man börjat tveka och nej, så kan vi inte hålla på. Nej. Nej för fan. Fan vad gott med socker alltså. Ja, oh, nej. Ja, de här jävla har fan 20 gram socker. Det är 100 gram till. Ja, nej men. Bra jäkla kött idag alltså. Det är samma. Fan. Det var riktigt kul. Ja fan. Riktigt kul med smittpressen igen. Det är nästan så jag vill ha den innan alltså. Och jag är inne varannat pass alltså. Ja. Får vi inte ha den eller var tredje, vissa kör ju så. Funkar skitbra. Plus att då blir träningen varierande. Trots att du alltid ständigt progressar och utvecklas i en rörelse. Var lite kreativ men inte lite dum. Det är lite så här som vissa som är dumsnålan, var inte det. Nej. Det måste ju någonstans vara kul det du gör, annars vad fan. Kan du göra något annat? Men annars tar det bort till det syftet. Alltså, anledningen till att vi sitter här är ju inte för att vi liksom är tvungna, utan det är ju för att i grund och botten tycker vi att det är kul. Sen har vi tyckt att det är så jävla kul att vi har tagit det till en liten av en extrem som vissa kallar det. Det är ju som sagt för att vi först och främst tycker att det är kul. Mm.